Vem skapade marxism? Personen som skapade marxismen är ingen mindre än Karl Heinrich Marx. Han föddes den 5 maj 1818 i staden Trier i Rhen-provinsen i Tyskland. Och dog den 14 mars 1883 i London, England. Och han hade också en pappa vid namn Herschel, en förmögen advokat i medelklassen. Med en intelligens inneboende i sin fars uppväxt visade Karl snabbt att han gick till universitetet i Bonn, bara för att studera filosofi och litteratur. Några månader senare fick Karl Marx flytta till universitetet i Berlin på grund av en minskning av akademiska prestationer. Marx är också känd som en revolutionär. Han är en kombination av Promethean-rebeller och är en strikt intellektuell. Han ger de flesta intrycket av intellektuell arrogans. Han talar bara på kommando utan motsägelse och verkar vara förkroppsligandet av en demokratisk diktator som kan dyka upp. Inför en diktator i inbillande ögonblick. Marx trodde att arbetarklassen gjorde sig till den härskande klassen och förstörde grundaren för klassamhället. Samhället skulle finnas som ett klasslöst samhälle. I ett marxistiskt samhälle finns det inga sociala klasser i konflikt och det finns ingen regering. Vad är marxism? Marxismen är en social, politisk och ekonomisk filosofi uppkallad efter Karl Marx för en arbetarrevolution för störta kapitalismen till förmån för kommunismen. Marxismen har 3 takeaways. Nummer 1. Marxismen är en social, politisk och ekonomisk teori härledd från Karl Marx som fokuserar på kampen mellan kapitalister och arbetarklassen. Nummer 2. Marx skriver att maktförhållanden mellan kapitalister och arbetare i sig är exploaterande och oundvikligen kommer att skapa klasskonflikter. Nummer 3. Han trodde denna konflikt i slutändan skulle leda till en revolution där arbetarklassen skulle störta kapitalklassen och ta kontroll över ekonomin. Varifrån kommer marxismen från? Marxismen har sitt ursprung i tanken på den tyska radikala filosofen och ekonomen Karl Marx, med viktiga bidrag från hans vän och samarbetspartner Friedrich Engels. Marx och Engels skapade det kommunistiska manifestet 1848 och broschyr som beskriver deras teori om historik materialism och förespår den industriella arbetsklassen slutligen kommer att stötta kapitalism. Engels redigerade den andra och tredje delen av Marx analys och kritik av kapitalism, Das Kapital. Båda publicerades efter Marx död. Varför är marxism viktig? I mitten av 1800-talet hjälpte marxismen att konsolidera, inspirera och radikalisera delar av arbetskraft och socialistiska rörelser i Västeuropa. Senare grunden för marxismen, leninismen och maoismen. De revolutionära doktrinerna som utvecklas av Vladimir Lenin i Ryssland och Mao Zedong i Kina respektive. De inspirerar också till mer måttliga form av socialism i Tyskland, föregångaren till modern socialdemokrati. Vad är skillnaden mellan marxismen och andra former av socialismen? Under socialismen ägs eller kontrolleras produktionsmedlen av staten till förmån för alla. Ett arrangemang som förenligt med demokrati och fredligt övergång från kapitalismen. Marxismen motiverar och förutspår uppkomsten av statlöst och klasslöst samhälle utan privat egendom. Ett vagt socialistiskt samhälle skulle dock föregås av det våldsamma intagandet av staten och produktionsmedel från proletariatet som skulle reagera i en tillfällig diktatur. Jag pratar om marxism, leninism, tror många har misstag att de två är detsamma, men det är de inte. Vad är skillnaden mellan marxism och leninism?
Marxismen förespådde en spontan revolution i proletariatet, men leninismen insisterade på behovet av ledarskap av ett förtruppsparti av professionella revolutionärer. Marxismen förespådde en tillfällig diktator av proletariatet, medan leninismen i praktiken inrättade en permanent diktatur för kommunistpartiet. Marxismen föreställde sig en revolution av en proletär i industrialiserade länder, medan leninismen också betonade böndernas revolutionära potential i främst jordbrukssamhällen. Det var allt för idag. Tack för att du tittade på vår video och vi ses i nästa. 暁は集ったコナン、イタチ、キサメ、サソリ、デイダラ、カクズ、ヒダ、オロチマ、そして